Nu till påsken så bjuder jag här i kökets middag på någonting väldigt gott. Mullfrittes, en klassiker. Men vi kommer att ta den på ett lite annorlunda sätt och göra den som blir lite godare dessutom. Vi kommer att ha pommes frites såklart till, vi kommer att köra till blåmuster och vi kommer att ha en aioli som vi börjar med först. Och till det behöver vi en kannmixer och här i kommer vi gå i med lite gröna örter för vi vill ha en grön olja här. Så ge mig lite örter, vi pratar dill och persilja. Och nu går vi med rapsolja och jalapeno också som jobbas i här nu för lite hettans skull, du vet. Och detta här nu ska bara ta och mixas tills slät och härlig och fin. Och sen när det är väl gjort så har vi en grön och fin olja som vi sen silar i en liten sil som jag har lagt lite kaffefilter i för att få den extra så här fin och grön. Så det tar vi och gör nu. Så där ja, denna är ju väldigt varm här nu också. Den ska högst upp i 65 grader för att aktivera klorofyllet så det blir extra grön. Den här godingen här nu ska jag bara hälla upp i den här kaffefiltret. Och så ska den få stå där och droppa i princip. Och den är ju varm som sagt, så du får gärna köra in den här också in i frysen så påförstammar vi hela processen. Och under den tiden den står och droppar där så ska vi gå på själva musslorna. Och en klassisk mullfritte så använder man sig av färska blåmusslor med skal och hela den biten på. Jag har istället valt mig att använda mig av frysta musslor. Men till detta nu kommer vi först fräsa av lite schalottenlök och vitlök i en härlig kastrull. Grädde och vin åker nu i den här godingen och sen kommer vi ha en fiskbuljongstärning och sen ska detta bara få kokas ner. Tills hälften ungefär finns kvar så att smakerna koncentreras. Och sen kommer vi gå in med de härliga musslorna och sen är detta redo att serveras i princip. Och här har jag svenska ekologiska pommes frites som vi ska bara baka i ugn på 220 grader tills de blir krispiga och härliga. Sen kan vi ha på lite goda örter och allt smått och gott på dessa med. Den här dillen gänget tillsammans med pommesen ska bara kastas ihop så den blir så här goffig och örtig i smak. Och sen kommer vi även dekorera den här rätten med lite god rå schalottenlöksringar, väldigt gott. Och även lite jalapeno, va? Citron såklart också. Och sen när det är väl klart så kommer vi göra självaste aiolin, eller den gröna aiolin. Och nu gör vi enkelt med stavmixer. Och då blandar vi egentligen bara ett ägg, lite senap och riven vitlök. Och sen tillsätter vi den gröna oljan. Så där, jag mixar den nu i 10 sekunder eller något sånt. Sen jobbar vi i den gröna oljan så den blir tajt och fin. Krämig aioli. Och sen går vi gå in med de härliga musslorna i den här goda såsen. Pommesen är alldeles strax klar och krispiga. Sen har vi en fin, fin middag. Middagen är nu serverad gänget. God mullfritte som jag gör den. Otroligt smarrig. Gör den här nu. Och receptet hittar såklart på kökets.se. Glad påsk på er nu. Så ses vi snart igen. Hej så hej!